не піде. Ой-ой-ой. Ну, на дрібро вас не гиняє. Ой-ой-ой. Я тror nog att det var Sina. Sina, han är inte så farlig som han ser ut. Vad är det bara? Jag ska inte ha någon som har blivit tusen av dig. Men du kan bli fint att stå. Sina. Och det var inte ditt fel, Sina. Mamma. Vad betyder det? Det betyder att den där skiten har fått en låt. Vilken det? Ja, det vet hon aldrig haft förut.